Jag har inte också annat, men det var inte akkurat det. Jag har alltid dömt att arbeta med människor, så jag sökte in Fröskaparsätret, lärare som första prioritet och namnsfröing som trea. Och jag slapp in av trea, och efter den första dagen här som det blev kunna om att faget gick ut på, helt det var så spännande. Och jag valde att röna till, och jag har inte ängrat det. Nu är jag kommit till akkurat livet i andra året. Man har dömt att se det väl, och det ser avhåverst. Det som är att vi är två män i flottsnån, av 32. Och det här har ju sina charmer, men jag kunde också med att det var mer män i flottsnån, och kom ut av arbetsplatsen till att det som är att nu har dagen är mer och mer av stående, och det har bruk för man kan spekla sig i filmen, och då kan det bara vara bättre att det är mer variera folk som arbetar.